Höger hinder i innerkurvan, växelklart ytter trångt. Höger, hinder båda sidor. Tänk om man visste vad det var bakom här, du. Höger, hinder i innerkurva. Höger, hinder i innerkurva. Vänster hinder innerkurva, växelflagga ytter trångt. Fan, det var pilen. Ja, var nog nerkörd. Ja. Hårnål vänster hinder i innerkurva. Thank you.
vänster. Ha ha ha.